Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Denna video kan innehålla spår av nötter. Nej. Jag kan ju inte vara allergisk mot mig själv. Hur var det då? Nej, denna video kan innehålla spår av ironi. Och då fick ni också veta att jag är allergisk mot nötter. Då vet ni det. Så att det kanske är därför jag inte gillar vänstermuppar. Hur som helst. Det är så att jag tog en dusch här i förmiddags och jag kände så här att jag var tvungen att byta hårsnor för att min hårsnor har länge nu och den är sliten och den går av när som helst och har ingen funktion. Den är helt enkelt grå och tråkig. Därför så, videon till ära, så har jag nu en vit hårsnor. Jag tänker inte krångla, jag tänker inte visa er, utan ni får lita på mig helt enkelt. Och jag blev alltså uppmanad av min gode alternativmediekamrat Johan Widén att göra det här testet som han gjorde på sin podd, där man ska se hur pass stort vit privilegium man har som vit heterosexuell cis-man, som jag är, fast jag känner mig inte som det, men vi ska ta reda på det i alla fall. Och jag skummade igenom lite, jag glömde bort frågorna eller påståenden och så vidare. Så att, jag ska ta med en slurk kaffe här och sen ska vi se vad det bär av helt enkelt. Och jag kommer fuska er med att läsa påståenden intill, jag kan inte prata heller som vanligt, men intill här, och så får vi se hur det blir och hur jag redigerar och så vidare. Nu kör vi. Vill du ta reda på hur privilegierad, jag kan inte prata, du är enbart på grund av din hudfärg? Gör då vårt test. Hur privilegierad är du? Alltså, jag kan inte uttala det ordet. Ja, jag hoppar över deras Black Lives Matter och skit. Börja med att hålla upp 5 fingrar. Sen tar du ner 1 finger i taget för varje påstående som du känner igen dig i. Redo? Ta ner 1 finger om du vid något tillfälle här hemma i Sverige får ett glåpord riktat till dig som handlar om färgen på din hud eller ditt ursprung. Svenne. Svennejävel. Listan kan göras lång. Så. Nummer 2. Ta ner 1 finger om du vid något tillfälle här hemma i Sverige bemöts med hat eller ilska av en främling. Ja. Det har jag. På mitt jobb, bland annat. Och att jag nekar vissa personer på ett visst sätt för att vi inte får göra vissa saker. Och då blir de arga på mig och de är främlingar då, om man får nu uttrycka sig så i dessa tider. Ja, så. Ta ner 1 finger om du som vuxen vid något tillfälle blivit bevakad av vakter eller personal så fort du gått in i en affär. Ja, det har jag. Men det var inte igår om man säger så, men det var jag från en vuxen ålder. Det var en klädesbutik. Jag passade inte in där. Nej, precis. Det var liksom inte riktigt min butik. Och så blev jag nekad krogen. Och det var ju... Men han ursäktade på så att jag var för full, vilket jag inte var. Jag druckit 2-3 bärs bara. Det var många också. Så att, ja. Ta ner 1 finger om du vid något tillfälle blir stoppad polisen helt utan uppenbar anledning. Ja, det har jag gjort. Eller har jag blivit. Jag blev stoppad av polisen. Och jag vevade ner rutan och de bara, har du körkort? Varpå jag svarade, nej. Oj, tänker ni. Hur kommer det sig? Nej, jag satt ju och övningskörde med min trafikskollärare. Så att jag var inte riktigt färdig med körkortet, om man säger så. Så ja, jag vill stoppa polisen. Ta ner 1 finger om du vid något tillfälle här hemma i Sverige var orolig för din egen säkerhet enbart på grund av din hudfärg. Ja, alltså på de 4 punkterna ovanför så kan jag definitivt säga det. Jag tänker till och från när jag går ut på kvällarna att var är människorna? Alltså, finns det någon runt hörnet? Man tänker alltid på något scenario som man läser om dagligdags i tidningar som kanske händer mig. Så att det här landet är ju inte tryggt för någon oavsett hudfärg eller
kön eller ja, vad det nu kan vara. Så att jag gör så där och jag vill absolut inte göra så här, för jag påpekar den Johan vid idén han hade gjort allt det. Så står man med knuten näven som jag gjorde precis i sekunden, så ser det ut som att jag gör Black Power hälsning och det tänker jag inte göra. Och tänk om man skulle hålla på att säga White Power. Oj, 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 vilket jävla liv det skulle bli. Men ja, de har inga privilegium, de här svarta människorna, men ändå så får de skrika Black Power. Som den här rapparen som inte ens åkte dit för hets mot folkgrupp mot vita människor nere i Lund, tror jag det var. Utan det var konstnärlig frihet enligt rättsväsendet. Och ja, det säger ju sig själv helt klart på varför det är så. Ja, det var så 5 av 5. Jag kanske ska bara kolla sig inte. Dela gärna med dig hur många fingrar du fick ta ner. Ja, hur ska jag kunna göra det? Jag har ju knuten där, jag kan inte skriva. Nej, men då vet ni det. Så att, ja. 1, 2, peace.